när jag kom ner här på platsen så möttes man ju av en otroligt, alltså en förödelse som jag aldrig hade sett tidigare. Det var otroligt stora skador. Det var ju, dels var det en massa skräp som låg på gården, men det huset då som var mest skadad, det såg ju ut som att det varit typ en bombning. Det var vid 9-tiden på morgonen den 7 juni 2019 som det exploderade på Ådalagatan i centrala Linköping. Det var klämdag och ovanligt lite folk i rörelse. Och jag satt och drack kaffe på vårt kontor som ligger en bit från den här platsen. Jag satt mitt emot våran trygghetschef och så fick han telefon. Och sen han lagt på och säger till mig, du har exploderat någonting nere i stan, har du hört det? Jag sa, jag har inte hört. Och sen gick det några minuter till och precis i det här kvarteret så bor våran IT-chef Per. Så han skickade en bild till mig efter några minuter och då såg vi att det var otroligt stora skador. Bomben som exploderade innehöll mellan 15 och 20 kilo dynamit. Som jämförelse kan säga att ett kilo räcker för att spränga en port. Bomben fanns i en lådcykel som stod parkerad på trottoaren. Än idag vet inte polisen om explosionen skedde av misstag eller var planerad. Och man vet inte heller vem i så fall sprängningen skulle varit riktad mot. Om man var på plats och såg liksom hur stora skador det var, så kan man säga så att känslan är att det är ett mirakel att ingen blev allvarligt skadad och att ingen förolyckades. Ett 20-tal personer fick föras till sjukhus med lindriga skador. Men skadorna på fastigheten i området var desto större. Och explosionen var ju typ här mitt framför Ådalagatan 1-3. Det var de här två byggnaderna som fick mest skador. Sen den här ganska nya byggnaden, 32 lägenheter, var den som fick näst mest skador. Här var inte bara att glasrutorna gick sönder, utan här var det en massa inglasade balkonger som trasades sönder. Fönsterna, alltså även karmar och sådär, blev förstörda. Hissen hoppade ur hisschaktet. Och inneväggar flyttades in i bostäderna. Sen är även de där två husen är våra, det är ungefär 60 lägenheter. Och där var det huvudsak glasrutor och att det blev väldigt mycket glassplitter inne i lägenheterna. Kommunala Stångåstaden är Linköpings största bostadsbolag med 14 000 lägenheter. 132 av dessa drabbades av sprängningen och det tog ett år innan samtliga fastigheter var återställda. Under tiden erbjöds alla som behövde evakueras nya lägenheter. Ungefär hälften av alla hyresgäster i de svåraste drabbade husen flyttade tillbaka. Sen har inte vi exakt koll på vilka som kände att det var otryggt att flytta tillbaka och vilka som kanske har bekvämlighetsskäl. För då man har bott någon annanstans i ett år så kunde man ju också välja att bo kvar där. Så att vi har inte riktigt koll på exakt. Men det var ju ett antal som inte flyttade tillbaka. Det var ungefär hälften. Trots alla sprängningar finns få uppgifter om exakt vad dessa kostat. Varken branschföreningarna Fastighetsägarna eller Sveriges Allmännytta har några siffror. När tidningen Hem och Hyra undersökte kostnaderna för Malmös 10 största hyresvärdar under 2019 visade siffrorna att en sprängning kunde kosta allt från 50 000 till flera miljoner. Notan för Stångåstaden, som är en av få fastighetsägare som redovisat kostnaderna, blev betydligt högre. Våra direkta kostnader, våra utlägg för skador, för sanering och så vidare, för projektledning i vår egen tid, det blev ungefär 79 miljoner. Men sen har vi fått ersättning från försäkringsbolaget på ungefär 71. Sen har vi väl gjort vissa uppgraderingar av fastigheten som var mest skadad. Så vi bytte värmesystem, vi uppdaterade taket och så vidare som var gammalt. Så att den ekonomiska skadan kanske inte är det största för oss som bolag. Sen är det ju en samhällsekonomisk skada på 79 miljoner. 2023 var ett dystert rekordår med 149 sprängningar totalt. Hittills år har det enligt polisens statistik skett 50 sprängningar. En av dessa drabbade återigen Stångåstaden. Det var i mars som en bomb exploderade i trapphuset ett par kilometer söder om Ådalagatan i området Johannelund. Den sprängningen i Johannelund, den drabbade 10 lägenheter för oss. Och den här drabbade 200 ungefär. Så att det var ju väldigt stor skillnad. Sen sprängdes den i Johannelund in i trapphuset. Den som sprängdes här sprängdes utanför på gården. Så att de är lite olika, men det har ju varit mycket mindre arbete för oss med evakuering och så vidare, som det är mycket färre hyresgäster som är drabbade. Sen är det ju lika illa ändå. Alla sprängningar är en för mycket. Vad kostnaden för den senaste sprängningen landar på vet inte Stångåstaden än. I det fallet har dock polisen gripit en misstänkt som sitter häktad i väntan på eventuellt åtal. Måltalan för sprängningen kan ha varit en gängkriminell som haft koppling till adressen. Det är ju väldigt svårt att skydda sig mot den här typen av händelser. Vi är en jättestor fastighetsägare och har var femte bostad i Linköping i våran. Vi har hundratals trapphus. Så att man kan säga i princip är det omöjligt att skydda sig mot den här typen av händelser när det kan ske i miljöer nästan var som helst, både utomhus och inomhus. Så vad kan man göra?
många behöver hjälpas åt. Den här samhällsutvecklingen som har varit, det kan ju inte vare sig polisen eller kommuner eller bostadsbolag eller andra lösa själva, utan man måste samverka mycket mer. Vi som bostadsbolag, kanske vår främsta uppgift är att jobba förebyggande, fånga upp barn och ungdomar på olika sätt i tidiga skeden. Men man måste göra många insatser och man måste hjälpas åt för att man ska kunna vända utvecklingen.